Helmer Andersson Age var sonson till Anders Andersson, som har kallats skoindustrins fader. Helmer hade 1946 tagit över A.G. Anderssons skofabrik efter sin far Anders Gustav som i sin tur tagit över efter sin far, som alltså var Anders Andersson. Men tredje generationen Andersson hade det till att börja med kämpigt. Efter en högerkonjunktur på 30 och en bit in på 1940-talet hade hela skoindustrin nu problem med överkapacitet. Helmer åkte på studiebesök till Boston i USA för att försöka få nya idéer. Där upptäckte han stålhättan, en detalj som skyddade tårna. De andra skodirektörer som var med på resan brydde sig inte då de tyckte det var ointressant med arbetsskor. Helmer tog dock med sig idén hem och började tillverka skyddsskon Stålex på en avdelning på skofabriken i Kumla. 1952 hade han inte bara ändrat sitt namn från Andersson till andersson Age. Han passade också på att sälja större delen av företaget till en konkurrent. Helmer visste att hullkostnaderna på import av skor och kläder från övriga Europa skulle sänkas och anade vad det skulle göra för konkurrensen. Han såg dock till att behålla tillverkningen av skyddsskor, något som köparen gärna gick med på. Det ansågs nämligen inte speciellt fint eller lönsamt med skyddsskor. När importen släpptes fri tre år senare och det såldes mängder med billiga skor, framförallt från Italien började det gå ut för, för den svenska skottillverkningen. När Helmer Andersson -Ager dog 1967 klev hans hustru Eva in i företaget och när hon gick bort 1983 tog brorsonen Peter Geisler över som majoritetsägare och VD i företaget Arbesco.